Ja, vi har bokat möte med Lars. Han tror att han ska träffa en kund, men han kommer få träffa mig. Jag har några frågor som jag bara måste få svar på. Och det är, varför ska han ha mer pengar när han har ett fast pris på jobbet? Och det andra är, varför betalar han inte sina underentreprenörer? Alltså, lurar han alla? Nora, nu har jag med mig de här frågorna vi har skrivit. Jag har en besiktning. Jag har också avtalet från Lars här. Är den här igång? Hur mycket batteri är det? 70%. Hur lång tid är det då? Ja, det är 8-10 timmar. Bra, då är vi nöjda och klara. Då gömmer jag mig. Gör inte så. Stå där borta. Vi väntar och väntar, men Lars kommer inte. Så till slut så ringer vi hans receptionist. Åklund. Hej, jag heter Johanna och står och väntar på Lars Hurtlund som skulle komma från er. Ja, han hade varit på väg ut i tydligen, men sen hade han pratat med någon i närheten och uppfattat att det inte fanns någon hemma. Han frågade om det fanns möjlighet att boka inte. Om till vilken tid som helst. Mötet blir inställt och hon ber oss istället boka om. Okay. Tack. Hej. Hej, hej. Fan, vilket antiklimax alltså. Vilket skit. Det här är sånt antiklimax så jag blir galen. Och han har inte ens koll på liksom att ringa. Säga att alltså, jag har missat det eller jag är sen. Eller... Alltså, vad är det här för jävla pajas? Så gör vi oss redo för ett nytt försök att träffa Lars. Som aldrig kom till vårt första möte. Vi har ringt och bokat en ny tid. Fungerar måndagen fortfarande för dig? Absolut. Då ses vi då. Hej. Hej. Jag tycker att vi gör så här. Att du ringer honom. Och så ser vi bara till så att han är på gång. Lasse. Nej men hej Lasse, det här var Johanna i Vallentuna. Hej Johanna. Hej. Tja. Du, jag vill bara kolla så att allt är på banan och adressen är rätt och sådär. Okej. Okay. Så... Precis, Johanna i Vallentuna. Du skulle komma hit klockan 11 ju. Var det nu klockan 11? Ja. Oj, oj. Du tar den, för jag ska ändå åka med alldeles strax. Så du tar dig först och sen ska jag till min kyrka och kolla på teljobb. Okej. Okay. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Hej. Han på gång? Jag tror han hade glömt det. Han blev förvånad eller? Ja, men han var så här, ja just det. Ja, men jag ska ju på ett annat jobb i en kyrka. Men okej, då kommer jag till dig först. Okej. Okay. Kyrkan, då kan han ju begrava sin firma sen. Vi väntar, men Lars dyker ändå inte upp. Efter ett tag ringer hans receptionist. Ariana. Hej, du. Lasse ringde mig här nu. Han bad mig ringa till dig och säga att han måste få boka om. Och återigen ställer Lars in. Tack. Hej. Okej, tack. Hej. Han kommer inte. Var ska vi ta det här nu? Vi kommer inte kunna ta han en gång till så här. Nej, han kommer inte komma nästa gång också. Nej, men inte det. Alltså, vi som kund så kan man inte gå två gånger och sen ska man vänta tredje gången. Då börjar han misstänka något. För då är man ju dum i huvudet om man gör det. Nej, fan, vi får ta honom på kontoret istället. Egentligen så vill vi inte åka till kontoret, för då finns alltid risken att de låser dörren och vägrar prata med oss. Det är därför vi alltid försöker få till ett möte någon annanstans. Här inne sitter han alltså. Någonstans i det här huset vet jag att han sitter. Var fan är han någonstans? Ja, där måste det vara. Där, jo, för att du ser att det står ventilationsdon där. De här runda grejerna. Han håller på med ventilation också. Han är allätare. Han är ju skriven på flera adresser, men vi har fått. Och sen sitter han där innanför de där dörrarna där med de röda dörrarna. Där är han, med ryggen emot. Där är Hortis. Prata med dig. Kom in. Får jag komma in? Tjena! Tjena. Är det Lars? Ja, det är jag. Ja, det gäller Laura. Jag är hemma hos Laura i Upplands Väsby och hjälper henne. Jaha. Jag kommer från Fuskbyggarna av TV4. Ja. Så att jag skulle prata med dig om vad som har hänt och hur det har gått till. Ja, absolut.
Ja, men jag vet ju att du träffade Laura och skrev ett avtal. Jag har ju avtalet här också. Hon gör det ju på grund av att hon vill hjälpa sina föräldrar. Yes, jag vet. Och sen har du åkt dit och skitit till det, om jag ska vara helt ärlig. Ja. Ja, men det kan du hålla med om. Jag håller med om det. Ja. Men vad ska du göra åt det då? Det är att det sista förslaget jag har lagt, det är det att vi ska göra färdigt det. Men varför åker du inte bara dit då? Och gör färdigt? Nu tror jag i och för sig att det är för sent. Men alltså, hur kan du lämna dem? Inga element. Det är vinter. Du skulle vara klar den 7 november. Elen är påslad. Den är driftsatt, men den är livsfarlig. Det sprutar ju ut el ur varenda jävla sladd. Där var det ju den elektrikern som gjorde det. Den får han stå för. Nej, för du har entreprenaden. Ja, okay. Så att jag är ledsen. Det kan du inte, du kan inte skylla på honom. Allt som händer där, som har med bygget att göra, är ditt ansvar. Yes. Eller hur? Ja. I min värld så sätter du system. Du lurar dem. Nej. Jo, det gör du visst. Ja, för du bygger inte klart. Du har fått stålar, eller hur? Inte allt. Nej, inte slutfakturan. Men den ska du få när det är klart. Det känns som om jag är totalt oförberedd på att du ska gå på mig nu. Jag är totalt Men ska jag berätta en sak för dig? Ja. Vi har bokat de här mötena som du skulle ha kommit till. Vilka möten? Du skulle ha varit borta i Vallentuna idag 11:00. Är det ni som Först kommer du inte första gången. Sen kommer du inte andra gången heller. Tror du att de vill ha dig då? Nej. Nej. Tror jag inte. Då är det över. Det förstår ju både du och jag, eller hur? Ja. Men nu är det så att Laura gör en jävligt fin grej mot sina föräldrar. Hon lånar pengar. Du kommer dit och du vaggar in henne i en falsk förhoppning av att du ska fixa det här. Eller hur? Ja. Är det inte så? Det känns så för henne, det vet jag. Ja, men alltså, hur är det för dig då? Jag tycker också det är skitjobbigt. Ja, men varför löser du inte problemet? Du har löst värre problem än det här. Ja, men det fanns ingen som kunde jobba klart. Men vad, du menar att det finns inte en hantverkare i hela Sverige? Nej, vi har inga byggare kvar. Det är det som är grejen. Det finns massor med byggare kvar. Ja, alltså jag har inga byggare kvar. Och varför har du inte det? Därför att jag inte är duktig på det. Nej, för att du inte betalar dem. Ja, dels det. Det bästa för dig skulle vara att byta bransch. Helt och hållet. Ja. För du har inte här att göra. Nej. Jag har lärt mig en grov läxa. Jag tänker inte hålla på att bygga någonting längre, så är det. Nej. För jag kan inte. Nej. Bra. Ge dig av från den här branschen så fort du kan. Ja, Lars, vad ska man säga? Han försöker verka oskyldig, men han lurar folk. Sätter i system att han lurar folk. Det som är bra däremot, det är att han har fattat att han ska bort från den här branschen och göra något helt annat. Tyvärr så tror jag att det bara är skitsnack. Maria, min kollega, har bestämt möte med Kjell. Det Kjell inte vet, det är att han också ska få träffa mig. Kjell tror att Maria är en vanlig kund. Men vi har riggat mötet för att få svar på våra frågor. Kommer Kjell ta på sig att renovera ett badrum, trots att han nu saknar våtrumsbehörighet? Var ganska tydlig på vad du vill. Du vill göra om badrummet helt och hållet. Nytt kakel, klinkers på golvet, golvvärme. Vi riggar huset med dolda kameror och mikrofoner och gör oss redo för Kjells ankomst. Okej, nu kommer en lastbil här. Är det här Kjell? Det kan vara han som kommer. Hallå. Hej! Är det Kjell? Ja! Välkommen! Björn skulle varit här egentligen, min brorsa. Men han vabbar. Ah. Jag släpper in dig. Okej. Hej, Maria. Tjena. Du berättar med Johanna, min svägerska. Just det. Kom in. Prio 1. Ja. Badrum. Mm. De är oroliga för att det inte är tätt. Skikt. Mm. Men du, visst gör du badrum? Jag har inte riktigt koll. Ja. För det, jag pratade med Johanna. Hon ville byta kaklet. Ja.
Och sen vill de ha golvvärme. Ja. Och kakel på golvet. Ja, klinkers, ja. Mm. Klinkers, ja. Men du har cert. Ja, båtrum, ja, precis. Mm. Ja, det är så att jag har på 37 år då. Ja. I byggbranschen. Jag bygger hela hus också. Okej. Okay. Då är det så att man skaffar man dem. Licensen om man behöver. Jag gör ju även badrum i mina hus, om man säger. Jag fattar. Så det är inga problem. Toppen. Vi vet att Bygg- och keramikrådet har dragit in Kjells certifikat. Så det här är en ren och skär lögn. Men el och sånt? Ja. Hur är det med det? Ja, det är ju så här. Om du ska bygga om. Mm. Då löser jag allt problem med rörmokare, elektriker och alltihopa. Okej, så tar du in. Så tar jag in då. Behörig folk. Ah. Jag använder inga polacker, litauer, ryssar. Just nu så har jag varit under julen här. Det är så många som vill ha färdigställande saker. Och då har de tagit in i höstas polacker och det ser för jävligt ut. Okej, så du tar ansvar liksom? Jag tar ansvar. Och du är certifierad och alltihop. Perfekt. Kjell tar ansvar. Men du har jättemycket jobb alltså. Ja, vet. Jag byggde 16 hus på ett år. Åh, herregud. Jag har aldrig varit arbetslös. 16 hus på ett år. Kjell tvekar inte om att skryta om hur mycket jobb han har. Ändå har han inte redovisat mer skatt än några ynka tusen de senaste 3 åren. Men du, det måste jag fråga dig också. Rot, rotavdrag och sånt där. Hur funkar det? Du tar inte det? Nej, vi kom in fel och bla bla bla. Och vi måste kolla de här papperna. Och vem har köpt dem? Bla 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 bla. Okej. Det har hört tillräckligt. Kjell påstår att han har våtrumscertifikat. Att han bara använder behörigt folk. Att han jobbar oerhört mycket. Detta trots att det knappt finns några registrerade inkomster på honom. Och han har uttryckt sig mycket underligt kring möjligheten att göra rotavdrag. Det är hög tid att konfrontera honom. Toppen. Okej. Tack för att du kom. Tack ska du ha. Tjena. Hej. Tjena, är det Kjell? Ja. Hallå, Anders heter jag. Ja. Jag kommer från TV4 och gör Fuskbyggarna. Okej. Okay. Jag är hemma hos Tolde i Hässelby. Okej. Okay. Vet du vem det är? Ja, jag vet vem det är. Ja. Vad hände där? Kan du ta bort kameran så ska jag berätta. Ja, men alltså... Jag skiter, jag vill inte vara med i TV. Du måste ju förstå att jag blir otroligt upprörd. Nu har du ju berättat här innan att du är behörig. Ditt tillstånd drogs ju in. Du har ju visat Tolde att du har det här behörighets... Ja, men jag hade väl det innan. Precis, han började. Men varför gör du som du gör, Kjell? Ja, men det vart ju en helt fel grej. Men alltså, Kjell, det badrummet är ju en jättekatastrof. Ja, jag vet. Och varför gör du inget åt det? Jag talade om... Nej, men alltså, jag fick ju inte göra det. Men nu är det ju för sent. Men lyssna. Varför gör du? Men varför gör du inte någonting åt det? Jag har ju för fan massa folk som var med mig. Och han bara... Ja, men vi försökte komma överens. Men han har försökt nå dig med mail, med sms. Han har ringt. Du har fått rekommenderat brev från advokaten. Ja, men alltså, det här är ju skitsnack. Hörru, men sen är det så här... Du har ju så jävla mycket att göra, Kjell, eller hur? Du har jobbat som snickare länge. Ja. Hur kommer det sig att du sätter i system och bygger svart? Nej, jag bygger inte svart. Du bygger inte svart? Varför har du då inte Tolde fått en faktura på pengarna han har skickat till dig? Han har skickat över 40 000 till dig. Och han ber om faktura. Han har fått alla kvitton som... Allt, det är bara... Nej, kvittot är från Hornbach. Du lurar folk. Varför fortsätter du? Eller varför ska du göra åt det här då? Vad ska du göra åt dig själv? Jag tar ju bara in jobben och så delar ut dem. Delar ut? Ja. Till vem då? Till de som behöver det. Var det någon annan där än du som byggde? Nej, vadå annan? Vem byggde hos Tolde? Jag. Ja. Ja. Och du är behörig? Ja. Vill du se på bilderna? Ja, men jag vet, kommer jag du ihåg hur det ser ut? Ja, jag har sagt till honom. Varför gör du så här? Jag vet vad du menar. Ja. Ja. Alltså, varför reder du inte ut det här? Jag fattar inte, Kjell. För i helvete. Du står ju där inne och berättar om andra EU-medlemmar. Ja. Hur dåliga de är. Ja, det är ju byggnad. Vad fan är din ryggrad då? Jag vet. Var är din ryggrad? Alltså, fan! Och varför ställer du in en varmvattenberedare på ett golv som inte är tätskiktat? Under varmvattenberedaren? Det skulle vara tillfälligt. Tillfälligt? Ja, för att de skulle ha gäster under midsommar. Nej.
Nej, men det spelar ingen roll. Ja, men hade, Kjell, du måste ju med din yrkeskunskap säga så här. Vi kan inte stoppa in en varmvattenberedare här. Du måste ju guida dem åt rätt håll. Eller? Ja, det meningen är att jag inte ska lura. Nej, men då undrar jag så här. Du har haft så in i helvete mycket att göra. Hur kommer det sig att du har deklarerat 7000 kronor från 2013 till 2015? Jag har varit utomlands. Har varit utomlands? Har du en firma i utomlands också? Nej, jag har jobbat åt en person utomlands. Ja, men då har du väl en inkomst? Jag har jobbat utomlands också, men jag har ju en inkomst. Du bor ju i Sverige. Du är skriven i Sverige, va? Ja, det är bra. Har du inte en inkomst då, så att du ska deklarera? Nej, jag har precis börjat om från början. Nej, den där håller ju inte. Nu trasslar du in den. Nej. Det märker du ju själv. Är det inte så att du har byggt jävligt mycket svart och jävligt enkelt? För då behöver du inte ta ansvaret. Nej. Jag kan ta... Jag vill inte ta det här via massmedia eller någonting. Vi kan ta bort den där kameran. Ja, men, jag kan inte stå och berätta. Tyvärr, så du, kan, berätta nu. Vad sista lilla grejen. Vad vill du göra för familjen Tolde? Ja, jag vill reda ut sakerna. Vad vill du göra då? Vill du lämna tillbaka pengarna? Vi kan vill du lämna tillbaka pengarna? Ja, det kanske vi kan göra. Kanske? Ja. Men varför i helvete? Du står ju och säger att du är en hedlig gubbe. Ja, men det är klart jag ska lämna tillbaka pengarna. Ja, det är väl klart. Åk nu. Ja. Det är precis Kjell och den typen av människor som sätter i system att lura folk. Han har kunskapen, skiter i det och bygger bara billigt för att han ska tjäna lite mer pengar. Och sen ska han gå runt och gnälla. Han har berättat för Maria här inne att de polacker och alla andra, de är så jävla dåliga. Men vad är han då? För 2 år sedan köpte Sara och Inti en nybyggd villa i Huddinge. Under tiden de bott här så har de upptäckt mängder av byggfel och huset har fortfarande inget slutbevis. Det betyder att familjen egentligen inte ens får bo i huset. Kontaktpersonen för bygget är Magnus Lundberg. Det är helt och det är för drama. Ja. Det är helt huset är jäkligt bra byggt. För det vet vi, för det vi som har gjort. Vi kan stå för det. Mm. Och sen då ska vi titta på kontrakten där med marken. Ja. Vi har ju ett kontrakt i köpekontraktet i sig. Men man bör skriva ett bättre kontrakt så att det inte är någon diskussion sen. Då. Mm. Jag kan inte säga att det låter bra det han säger, för det han säger, det finns ingenting i det han säger som stämmer. Alltså inte ett ord. Mer än att han vill att du ska skriva på ett annat kontrakt också, för att han vill ha en del av eran tomt. Mm. Ja. Ja, nu är jag hemma hos Sara. Hon har bestämt möte med Magnus. Så han är på väg hit. Men Magnus vet inte att det är jag som kommer öppna dörren. Det här blir intressant. Hej Magnus! Hej! Anders Övergård. Ja. TV4, Fuskbyggarna, kommer jag ifrån. Okej. Okay. Ja. Jag skulle vilja prata med dig lite. Jag har ju pratat med familjen som bor här. Okej. Okay. Och nu vill jag höra din version lite om vad som händer. Ja, det går inte bra. Går det inte bra? Men Magnus, det blir ju ännu värre om du går. Magnus! Magnus! Det är ju så här att... Alltså jag förstår inte, varför kan du inte kommentera det här bygget du har gjort här och byggfel och inga bygglov, inga slutbevis. Familjen tar sina största besparingar och köper ett hus av dig. Magnus, förstår du inte att det blir värre om du går? Det blir ju jättefel för dig. Är det inte bättre att jag får höra din version istället för bara någon annans? Magnus! Du bygger hus utan bygglov. Hur kan du hålla på med det här? Och du lovar familjer att de ska få slutbevis. Men på drygt 2 år så har det inte kommit. Jag tar det här som att du inte svarar nu. Det är för att du inte har rent mjöl i påsen, eller? Magnus! Jag hoppas att du inte sover på nätterna när du lurar folk. De tar sina största besparingar de har. Alltså det här.
Han är inte bara en bedragare, han är ju liksom en vek jävel också. Han kan inte ens stå upp för vad han gör. Han har liksom ingen ryggrad. Åh, jag kan bli så förbannad på såna här människor. Alltså det är ju, jag vill ju prata med Magnus. Jag vill ju verkligen konfrontera honom på ett bra sätt. Jag vill att han ska få möjligheten att liksom, jag har ju besiktningsunderlag, jag köper kontrakt. Han lovar och lovar, Sara och hennes familj, slutbevis, allting, alltihopa. Men det kommer ju aldrig. Familjen kan inte försäkra sitt hus. Vad händer om huset börjar brinna? Vad händer då? Vem ska stå för det? Deras försäkringsbolag kommer inte göra det. Och sen har vi byggnadstekniska problem här. Alltså det är så mycket fel i det här huset. Men han går. Jävla snuff, fegis.